Välkommen till Frälsningsarmén i Oskarshamn och den här andakten. En stund av frid, tid. Söndagens tema är att leva tillsammans. Ja, och det är ju någonting som inte alltid är så enkelt, men som är så nödvändigt, ja, så livsnödvändigt för oss människor. Söndagens text är hämtad ifrån Markus evangeliet och jag ska läsa ifrån det tredje kapitlet och från den 31 till den 34 versen. Och överskrift på det här så står det Jesus riktiga familj. Nu kom Jesus mor och hans bröder och stannade utanför och skickade bud till honom för att kalla på honom. Skaran som satt runt Jesus sa då till honom: din mor och dina bröder står här utanför och frågar efter dig. Men Jesus svarade: min mor och mina bröder, vilka är det? Sedan såg han på dem som satt runt omkring honom och sa: det här är min mor och mina syskon. Var och en som gör Guds vilja är min bror och min syster och min mor. Vi ber tillsammans. Tack Herre för den här dagen. Och jag ber Herre, du som är vår far, att vi som alla dina barn ska få nåden att få leva tillsammans med dig för våra ögon. Tack för att du välsignar var och en som längtar efter tillhörighet, efter gemenskap. Tack att du möter oss var och en den här stunden. Amen. Ja, att leva tillsammans. Jesus, han är ju också från en familj, en jordisk familj. Han hade sin mamma, han hade syskon, med allt vad det innebär. Någon som sa en gång att det är inte så stor skillnad mellan dagens ungdom och Jesus. Och då försökte man ju tänka, vad menar du nu? Och då sa han så här att dagens ungdom, de bor hemma tills de är i 30-årsåldern och gör de någonting så är det ett under. Ja, säga vad man vill om det, men det talar ändå om någon viktig sanning, att vi kommer någonstans ifrån. Vi har ett ursprung. Och även Jesus hade ju faktiskt liksom ett jordiskt sammanhang. När jag läser på den här texten och så tänker jag mig in lite grann i liksom, hur kändes det för Jesus mamma Maria? Om hon nu fick det här budskapet och att vilka är det? Det är klart att han måste ha vetat vilka hans mamma och hans bröder och syskon var. Men jag tänker ändå att det är ju någon helt annan sak som det här egentligen handlar om. Här är det ju någonting som sker, som liksom bara kan ske i Jesus närhet. Att den som kanske inte hade någon familj, men som valde att finnas där nära Jesus, han eller hon får plötsligt en bror i Jesus själv. För oss är det så otroligt och stort att tänka på att vi brukar ofta säga att vi är Guds barn. Och då är det ju så att då blir Jesus vår bror.
Och tänk vad våran fantastiska storebror har gjort för oss allesammans. Men han har också öppnat perspektiven för oss som finns här och nu. När jag flyttade hit till Oskarshamn så fick jag plötsligt både storebröder och stora systrar. Jag fick en helt ny familj. Och i en familj, ja, då måste man kunna leva tillsammans. Jag tror att utanförskap, ensamhet, är någonting som väldigt många människor brottas med idag. Och kanske speciellt efter den här pandemisituationen också. Jag vet inte hur du känner det. Känner du att du har en familj? Om den nu är fysisk eller om den nu är som en andlig familj som vi får vara i Guds familj, i Guds gemenskap. Jesus har i alla fall öppnat vägen för oss, var och en. Och så säger han lite senare här också, om det är så att man skulle vilja vara med i Guds familj och få det här sammanhanget, den här gemenskapen, så står det faktiskt så här: var och en som gör Guds vilja är min bror och min syster och min mor. Jaha, men hur ska man då veta hur man ska göra Guds vilja? Det allra, allra första, det kan man läsa om i Romarbrevet, där det står om att Gud vill att alla människor ska bli frälsta och komma till insikt om sanningen. Så det första som Gud vill, det är att vi verkligen ska födas in i hans gemenskap. Och det gör man genom att säga ja till Jesus och låta honom komma in och bo här i våra hjärtan, i vårt hjärta. När vi har bett till honom att jag vill lägga mitt liv i dina händer, ta all min synd, all min skuld. Jag vill bli ditt barn. Då gör vi Guds vilja. Och när vi gör Guds vilja, ja, då får vi vara syskon till Jesus. Sen i en familj, så när man är alldeles, alldeles nyfödd, ja, då blir man ju omhändertagen. Det är någon som byter blöjor på en och ser till att man får mat i sig på olika sätt. Men sen växer man också till. Och jag tror att här har vi någonting i vår gemenskap. Att fortsätta att växa till. Att också ta ansvar. Att också hjälpa till och ta hand om de småsyskon som kommer in i vår familj. I Guds familj. Det finns en uppgift för oss alla. Vi är här samlade tillsammans i vår Guds familj. Och vi kan bara få ropa ut Abba. Alltså det betyder pappa. Pappa Gud. Vi ber tillsammans. Tack Jesus, du som vår bror har öppnat gemenskapen, öppnat vägen så att alla som vill kan få komma in i din familj. Tack Jesus för att vi får vara i din gemenskap, i din familj. Så tackar jag dig Jesus att du just nu med din heliga ande kan möta den som har ett längtande hjärta
och som längtar efter gemenskap. Och så ber vi, Herre, att vi ska få ta emot flera syskon i vår gemenskap. Amen. Är det sant att Jesus är min broder? Är det sant att arvet hör mig till? Och så bort med alla tårefloder, bort med allt som här mig ängslar. Större nåd vill aldrig tänka små, fast jag ej kan tro det alla stunder, är jag salig på hans ord ändå. För han har sagt, min fader är fader. Och han har sagt, min Gud och eran Gud. Gläds min själ med världens myriader, att också du har fått ett sådant bud. Ger mig rätt till samma arv som